Olha, olha lá. Det blir en bra tur det här idag. Ja, vi har god tid. Så pass. Det är som att vi har. Hiv snäppa. Ja, ja. Det är roligt. Ja, det är visst det går där. Tror krymmer det sista bet. Du borde ta en rätt till vägen här. Rätt och rätt. Ja, ja, ja. Kort och så. Jag tar den bara där. Men det får inte bli riktigt. Får se. Så det är ju helt fett.